snart verkar jag ha flaggan. Okay. Är den där fördomda assassinen du vet? Jag drar du den? Oh my god. Jag vet inte hur många gånger som helst där. Den där dumma. Jag går ner för den där stegen. Okej, Bobben, jag är framme. Åh, oh, nej. Okej, jag måste inte. Åh, oh, han har flaggan. Jag plockar vägen. Nej, hur går jag där? Jag tar allt upp i hjälpen. Jag tar mig in i minesen som ni gick i. Jag är inne i dem. Kom inte i minesen. Ett frirod för ett halvt upp i stegen. Stegen, tack, ja, tack, tack. Tack. Men heavy bakom mig, det här känns så. Där ser jag er. Hugo, du måste hjälpa mig. Kom hit. Vad den gör, kom hit. Jag är efter flaggbarn. Jag dog! Okej. Jag råkade gå ner för en vägg så alla tar på den. Ja, men kolla här. Oh, skills. Okej, okay, vi kappar. Jag lyckades göra en 360. Ta flaggan. Åh, oh, vänta, jag är på väg. Jag dör. Jaha, vi vann. Min enderpearl bara träffade här uppe, verkar det som. För jag den här mappen är så rolig. Den enderpearl. Sen vart jag här. Okej. Okay. Så behöver vi ett skepp. Det kan du ordna. Okej. För jag vill ha flagga. Och shit, om att attackerar med värsta zombie-ramlarna. Men jag bara springer förbi den. Var flaggan? Den är inne i det lilla huset säkert. Oh yeah, dodge. Jag tror att den är inne i den där borgen. Är det en borg? Jag ser ingen borg. Jag har den. Du kom precis in efter mig, eller hur? Ja, du har den. Ja, det gjorde jag. Jag tog ytterkanten av muren här. Nej, jag vill inte då. Så. Hugo. Hjälp, jag har en medic efter mig som bollar mig. I have so many balls off me. Game slash party. Mm, jag testade. partiet är full. Ja, bra. Men ta dig till ett skepp nu. Jag behöver hjälp. Ja, jag vinner. Men herregud, loggar du ut också? Om man blir det. Nej, jag är död. Jag är under vatten. Om man loggas ut automatiskt. Långt under ytan. Åh, det är en kanon. Jag tar den. Om jag kommer. Och, yeah. Åh, trolla. Det är från vatten i stan. Kollektivt som vanligt inga. Jag är vid ett vetfält. Jag är död som fan. Du går hjälp. Hevis, hjälp. Snälla Hevis, ni är helt hopplösa. Hoppa! Vart är du? Någonstans vid skeppen. Där är du. Skeppen här! Jag hoppar ner i vattnet. Långt under. Här är jag. Halva jag inte. Ska jag kappa? Nej. Men jag behöver så mycket hel. Jag kommer på den högra sidan om man tänker från vart man spanar typ. Eller om man kollar liksom ut mot det röda. På vetefältet. Jag är där. Där är du. Hugo. Över bron. Nej, vi sprang runt varandra. Jag sprang runt den. Vi skyddar bron. Ingen får komma över bron. Bon, du ska stå lite bakom. Kan du hela mig eller? Min ull försvann. Jag har flaggan i alla fall. Jag kör hardcore. Ingen får komma över. Ta flaggan. Ja, vi fick flaggan. Ingen får komma över den här bron. Nej, vi skiter i flaggan. Vi vill inte att någon ska komma över. Nu går hela mig. Vart kommer? Nej, bon. Ingen ska komma förbi vikingar. Vårt vikingar ställe. Vårt vikingar. Oj, jättebra. På denna, på högersidan då. La. Alltså vi behöver något att locka hit motståndarna. Typ flaggan, eller mig. Jag måste ha ett snyggt skin bara. Vänta, jag dödar de här under. Hon kan ju inte köra något annat nu. Jo, det kan vi faktiskt.